Hallå ni. varmt välkomna till avsnitt nummer tre utav Djurgården i England. Nu har vi Championship framför oss. Vi har Championship och vad vill styrelsen? Hur det ska gå här? Hur vill de att vi ska lösa detta? Vi hoppar rätt in i det, men först hoppar vi till den här vin. Jens just, Jens just. Jag fick en kommentar av en kille som heter Ulriksson som sa att jag skulle kika på Jenska hus. Jag tycker det lät väldigt, väldigt bra, så jag har faktiskt skickat iväg en scout och de har hittat ett värde på han på 9 miljoner pund, vilket inte är alldeles för mycket. Jag, jag. trodde nästan han skulle vara dyrare, men. Det här är. Eh, Okej okay. pengar. Då kan jag faktiskt dra in han som därför ska det här direkt. Jag tror det är en eh, bra värvning. Eh, vi får se hur mycket de vill ha. Han spelar ju Napoli. Frågan är om han vill gå till ett Championship-lag. Det är enda frågan egentligen, men eh, vi ska se vad som krävs. Vi behöver förstärka laget nu när vi är i en så pass hög division. Jag vet inte. Jag vet inte hur vi kommer lösa det här om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte hur vi kommer lösa detta. 9,5 och halv miljon till kan just. Vad säger de? Vi är nöjda. Det tar vi. Det tar vi. Det tar vi. Eh, och jag vill bara säga det. Jag är lite sjuk just nu. Eh, ni kanske hör det på min röst, men videos ska ut. Det finns ingenting som vilar kanalen vilar inte bara för att jag har en kråka i halsen. Vi förhandlar kontraktet med Kajust 500 subs innan nyår. Giveaway. Jag kan inte. Jag höll på att glömma det där, höll glömma det där, men jag kommer tjata. Jag kommer tjata. 500 subs innan nyår så har vi en giveaway. Det har ni stenkoll på nu. Jag ger den ett avgörande med tanke på att. Det är där han kommer vara. Han kommer vara en av de bättre i laget. Två år. Jag ska se om jag kan uppa det lite grann. Fyra år? Nej, två år. Men då tar vi tre år. Det måste det brukar vi kunna godkänna det, va? Jajamen strålande. Ingen utköpsklausul på just. Och så ska vi ge han en lön här. Han hade han har ju 38,5 nu. Så 45. Borde väl ändå, det borde väl räcka va? Man tycker nästan att det borde räcka. Och så kan han få en kontaktsbonus på två miljoner. Kalas, kalas, Jens Kajust. Välkommen till Djurgården. Laget i Championship som bara ska ta sig högre upp och högre upp i seriesystemet och vinna Premier League till slut. Jens Kajust, han är en Djurgården-spelare. Vad är det för betyg på den här affären då? 9,5 och miljoner, jag trodde direkt satt jag det på bra kanske. Ja, B-affär, B-affär, det tar jag. Det tar jag och Jens Kajust är med i startelvan. Fasiken vad gött. Vi kommer få lägga en eh, vad heter det? En utvecklingsplan på honom för att jag kommer vilja ha att han är en av de bättre gubbarna. Mittfältet ser faktiskt ruggigt stabilt ut just nu. Det ser ruggigt, ruggigt fint ut om ska vara helt eh, Sabovic kommer att få spela eh, eller kommer sitta på bänken istället för Noel Milleskog tror jag. Eh, så går vi in i truppnavet och lägger en eh, utvecklingsplan på honom. Eh, jag kommer lägga bollvinnande mittfältare. Det tar fem veckor och det är en av de bättre grejerna. Eh, den en av de snabbare utvecklingarna kan man säga. Jag har skickat iväg tre scouter. Jag har skickat iväg eh, Noah Mills till Spanien och letar efter en mittfältare. Andreas Andres Ram har jag skickat till Sverige för att hitta en målvakt. Och sen så har jag skickat eh, Rhys Wilkins till Tyskland för att leta efter försvarsinriktad ytterback och eh, vi har fått in. Jag tror Noah Mills är den nya för vi hade en annan scout som hade tre och fyra stjärnor, men jag avskedade honom och tog in eh, Noah Mills istället för att han hade fem stjärnor på båda så att nu har vi den finaste scoutingkåren eh, i eh, ja, som vi kan ha så det känns väldigt bra. Vi har faktiskt. Premiär i Championship mot Birmingham. Ja. Hur kommer det gå? Jo, förlåt innan vi bara startar igång här nu så kan vi faktiskt kolla. Eh, målsättningarna för den här säsongen. Eh, ungdomsutveckling värva fyra spelare med alla olika positioner målvakt, försvarare, missfältare, anfallare. Varumärkes exponering. Vi ska eller vi ska göra mål i 10 hemmamatcher på säsongen. Vi har 23 hemmamatcher och behöver göra mål i 10 av dem. Det borde vi ändå lösa tycker man. Inga globala framgångar. Framgångar inrikes. Det är att sluta i mitten skiktet i Championship. Jag tror det kan bli tufft. Jag tror det kan bli tufft alltså. Eh, och samma med FA-cupen där. Nå åttondelsfinal. Ekonomin. Ganska låg. Värva tre viktiga spelare som ersättning. Sälja två spelare. Och vi har ju värvat just där så att. Eh, ja, den är på väg. Men den är inte, inte jättehög prioritet. Men. Eh, ja, man vet, man vet ju inte. Styrelsen kan göra vad som helst nu för tiden. De kan sparka för ingenting. Men på bortaplan mot Birmingham i första matchen. För. Eh, ja, Championship. <laughs> nu ser hur det går, vi är på bortaplan. Ivy Lane. Vad gör Djurgården? Vinner med 2-0. Richards med två baller. Eh, jag spelade försäsongsturneringen här. Och det gick eh, faktiskt ganska bra. Jag vann, eh, vi vann alla matcher i försäsongsturneringen. Och då mötte vi ändå Stuttgart. Ahead eh, Eagles. Och eh, något eh, Augsburg. Så, och då mötte vi ändå liksom, bra lag. Så att, jag vet inte hur bra vi är. Jag vet inte hur bra vi är. Vi har ändå på pappret ett ganska bra lag skulle jag säga för Championship. Jag menar. Om man kollar på de andra lagen Championship lag. Det här är väl ändå i standard med ett Championship lag skulle jag tro. Alltså, vi har ju gubbar som är bättre än spelare i Luton liksom och de spelar i Prem. Men ja, vi kan gå in och kolla hur serien ser ut, vad vi har för lag i serien. Det är Norwich, Millwall, Brighton. Den kan bli tuff. Burnley blir tuff. Coventry blir alltid jobbiga. Sunderland, West Brom, Swansea. Eh, Watford. Southampton. Och Rotherham, de har gått upp med oss. Just det, och Birmingham eh, gav vi stryk just nu. Vi har Bolton eh, på hemmaplan. I våran nästa match. Alla är pigga och krya. Då är vi nöjda. Då är vi nöjda. Hemma mot Bolton. Och vi har 2-2. Vi har ett kryss. Det får ändå ta som okej. Okay. Det tar jag ett tar jag. Birmingham torskar igen. ajajaj, aj, aj, det går inte bra för Birmingham. Två torsk på raken. Två torsk på raken. Nu har vi orient i Carabao Cup. Eh, det här kan bli tufft. Nu är vi då trötta. Eh, inte så farligt trötta. Inte så farligt trötta. Så vi kör med startelvan bara. Vi förlorar. Ajajaj, aj, aj, vi torskar. Men det är FA-cupen vi ska komma till. 8-0, Det är det som är det viktiga. Det är det viktiga. Match mot Stoke på Eh, bortaplan i ligan. Eh, jag kommer ösa på lite med ligan här nu så kommer jag hoppa in när det händer någonting roligt. Men vi scoutrapporter eh, och eh, ungdomsintag och grejer. Så om ja, vi dörna på här. Fan, vi har ju vunnit, eh, vunnit två matcher. Det är inte ett enda lag som har vunnit tre av tre matcher. Det är rätt sjukt Det brukar alltid vara något och lite någon lag som har spelat lite matcher. Nej. Nej, sju, av, sju, av, sju poäng av nio möjliga. Det är det bästa av eh, alla lagen. Eh, delade med Brighton, Millwall, Bolton och Burnley. Men vi öser på lite med serien och så kommer jag in när vi har ett ungdomsintag. Eh, vi kan börja i Sverige. Har vi någon eh, fin målvakt här? Jesper Berg. Där har vi han. <laughs> Där har vi han. 57 till 75 just nu. 72 till 94. Han kan nog bli otrolig. Vi kallar upp han så hade vi faktiskt ett gäng helt okej okay här. Han kan vi plocka bort. Han har inget. inget potential. Samma med Johan Blomqvist där. Mats Hansen hyfsad potential, men inte riktigt totalbetyget just nu, så han skiter vi. Kalle Gustavsson plockar vi bort och Dennis Olsson plockar vi också bort inget värde riktigt. Men han som vi såg där. Han såg ju faktiskt ut att vara fantastisk, så det, det känns ändå bra. En ytterback från Tyskland har vi något fint här. Lasse Meyer, inte riktigt. Daniel Hoffman. Inte riktigt där heller. Finn Müller. Nej. Uwe Hermann, Tony Peters. Florian Richer. Milo Thomas. Nej, det var inga vidare ytterbackar. Har vi den nya kör vi? Ingest, eller busket så här är det från Spanien då. Har vi någon, någon ny fin Barcelona inne vi mittfältare? Ser mörkt ut va? <laughs> Ser lite halvmörkt ut om jag ska vara helt ärlig. Jajamän, men de är där i några månader till så att de har tid på sig att eh, skicka in någon god spelare. Hur ser han ut? Johan Wess, 61 i betyg just nu. Det där är bra. Kanon. Jag kommer hålla utvecklingsplan på han. och sen så fort han är 16 kommer jag flytta upp han och dra in han i eh, A-laget. Kanske inte som första målvakt. men eh, i alla fall som andra målvakt. Han kan bli bra. Han kan bli bra. Ni som kommer ihåg Rido från förra serien. Coventry på bortaplan. Hur går det i för oss? oss? Wilhelm Zetterström är ändå 75 nu så att han är ganska bra. Vi torskar mot eh, Coventry Surt. ut missar straff. McColly gör en balja, men det räcker inte tyvärr. Hejsan <kör> hörni! Hej, hej, hej! Jag har man om att det är en eh, Se om det händer någonting med han. Nej, det gjorde det inte, men vi ska lägga en utvecklingsplan på honom. Vi har lagt utvecklingsplan nu på alla eh, våra spelare och eh, vi kan gå in och kolla. Vi har skatterapporter här nu som vi ska kika på om en liten liten stund. Jag kan visa se hur det ser ut i tabellen. Just nu vi ligger på en sjätte plats, vilket är eh, bra. Alltså, vi, we win some, we lose some. Det är inte alldeles för dåligt. Hall går väldigt bra, men sen så annars är det två poäng upp till andra plats, eh, och så är det typ ja, två poäng, tre poäng ner till en ja, fjortonde plats, Så att det är jämnt, men eh, eh, så länge vi inte kommer under mitten så, så klarar vi målsättningarna. Men nu har vi våra scoutrapporter. Vi börjar gå till svenska målvakter. Har vi hittat någon going? Utöver han vi redan har. Nej, inte riktigt. Nej, inte riktigt där heller. är ja, det här ser tufft ut. Kanske han. Jag kan ge en ett kontrakt för att se vad han kan. Vad han kan bli. Eh, sen nästa gubbe här. Ser också ut att kunna bli okej. Okay. Nej, lite för dålig potential. Eh, Robert Wilkins heter han inte, Reece Wilkins. Moritz Hoffman, han här ser ut att kunna bli okej. Okay. Vi väntar lite med han, Se ifall vi har någon som är bättre som vi hellre kallar upp. Fabian Freidrich, nej. Sasha Zimmermann, han ser ut att vara bra. Mannen! Sasha Simmerman 1,9 mil Han plockar vi upp, Dirpedj. Han ska racka vägen upp. Eh, Moritz Hoffmann, vad säger vi? Värd 275 000. Nej, sa du mannen. Sorry Mills ifrån Spanien. Kan vi ha den nya gästa? Kan vi ha den nya gästa? Det hade ju varit något va? Det hade varit något. Diego Garcia. Nej, du är inte den nya gästa. Och Jarecarvahal. Du är inte den nya gästa. Tyvärr. Tyvärr. Men då har vi väl en scoutrapport till ifrån de här sen. Eh, så ska vi kika på vad han vi plocka upp där. Zimmerman. 63 betyg just nu. Alltså frågan är om vi inte bara ska in med han. Ska vi inte bara in med han? Det är frågan. Fasiken vad lång tid det tar för hans... Nej men det tar... Fan vad långt. 16 veckor, det är 16 bast. Vi flyttar upp han till A-laget och så börjar han på bänken bakom Samuel Dahl. Kaib har... Får inte vara med det tyvärr. Så där gör vi. Jag tror... Ja. Bra upp, bra, bra intag. <laughs> Nej, jag är lite ringrostig här nu, jag känner mig inte helt hundra. Preston på hemmaplan. Vi kan spela en match tillsammans, se hur det går för oss. Mot Preston på hemmaplan. 3-2. Bra, bra, bra. Vi kan faktiskt kolla för vi gör, vi, som sagt, vi vinner inte allting. Vi, we win some, we lose some, Men vi gör ganska mycket mål fortfarande. Det betyder att vi har nog, ja, vi har redan gjort mål i fem av våra hemmamatcher. Vilket är bra. Och så har vi värvat en back och en målvakt som vi tagit upp till ungdomslaget. Det är bra. Ja, trea ligger väl i nu. Det är också kanonbra. Den här vet jag inte om vi kommer lösa riktigt. Jag vet inte vem vi ska sälja i så fall. Det kommer att bli några av våra ungdomsgubbar som inte riktigt platsar kanske vi plockar upp. Mot våra uppflyttningskamrater som gick upp till serien i år. Mot Rotherham på bortaplan. 1-1. Musa missar straff. Han missar rätt mycket straffar. Frågan är om vi ska ändra det eh, direkt. Han, eh, det var samma som med Amin Sar på förra serien med IFK Göteborg. Han missade en del straffar. Det, det håller inte riktigt. Vi kan kolla här. Straffar. Vad har han i straffar? 61. Det är inte jättekonstigt menar jag. Eh, jävlar vilka straffläggare vi har. Kan han få komma till Kajust eller? Ah, ah, vi har ju inte en enda straffläggare i laget. Det är, han har ju bäst straffar liksom. Ah. Ja, hur fixar man en straffläggare då? Hur gör man det? Kommentera om ni vet hur man fixar en straffläggare. Kan man träna det på något sätt eller? Kommentera där nere så, så får jag ordna det. Återigen har vi fått lite fina scoutrapporter. Förhoppningsvis fina. Joakim Magnusson. Han ser ut att ha det. 1,9 miljoner målvakt. Det är rätt bra för att vara målvakt och ha ett sånt högt värde. Det är fasen lite många som har. Det är Bra för en till anledning. Våran andra målvakt, våran 15-åring eh, plockar upp. Han, hans potential har faktiskt gått ner lite. Så eh, han vet jag inte om jag kommer plocka upp. Det känns som att Vidal Zetterström är lite för bra för att eh, bänka till en eh, 15-åring som inte riktigt har den potentialen jag hade velat. Här har vi en spelare. Enrique Marquez. Perfekt, då har vi en mittfältare också. Han ser ut att kunna bli bra men han hade inte riktigt eh, totalbetygen. Vi får börja tänka på det lite nu i början när vi var i League 2 och League 1. Då kunde man plocka upp folk som inte hade riktigt den totalbetygen, men nu när vi ändå är i Championship så känns det som att vi behöver ha spelare som har ett bra totalbetyg just nu. Eh, mot Norwich på bortaplan. Det här blir tufft. Det här tror jag blir ruggigt tufft. Men vi vinner. Fallenius kommer in och räddar matchen. Bergvall med en balja också. Fast, det kan vara gött. Zimmerman fick även göra ett inhopp, vilket är bra. Vi ska faktiskt gå till Uh, ungdomsakademin uh, och kolla på han målvakten vi plockar upp. Han har 66 just nu. Det är inte inte illa pinkat överhuvudtaget. Frågan är om vi ska plocka upp han lägga innan på bänken. Marquez var ju vass också. Sätta någon utveckling på han fyra veckor. Det här kan också bli en bra spelare. Han har ska vi lägga bollbindan i mittfältet för att öka hans försvara lite. Se om vi kan ha in en men en liten liberos som kan spela som defensiv mittfältare och eh, mitt eh, och inne mitt bara vanlig. Eh, sen var det fux också. Vad har vi här? Vad har vi här? Nej, jag är höger vänsterback bara, bara. Det var ingen. Ingen jätteutveckling. Det kommer inte gå fort för han rätt. men eh, vi öser på. Vi öser på. Vi ligger rätt bra till. Fyra, fyra. Det är bra. Det är bra. Kom igen. Aj, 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 Hasse. Lukas Bergvall har brutit tån och är borta i tre månader. Jesus Christ, det där var ingen vidare. Det där var ingen vidare. Vi har Howell, han är inte alldeles för dålig så han kan vi faktiskt plocka in. Det var inte, inte vad vi behövde. Tre månader, vad är det för datum nu? Först är november. Så i februari är han väl tillbaks ungefär. Vi får eh, komma ihåg det så vi inte glömmer bort han. Det kommer vi inte göra, vi kan inte glömma bort han liksom. Eh, men först nu har vi kollat på våra scout eh, vi, ska, vi får skicka ut eh, scoutrapporterna här igen. Eh, eller scoutra, förlåt. Nu har vi plockat in en mittfältare, en back och en eh, målvakt. Vi behöver ha en anfallare. Frågan är om vi bara ska skicka han till Frankrike i sex månader och ha ...ta anfallare. Och då tror jag man får yttrar också. Eh, och då får vi allting där. Liksom. Det, det känns som att det hade varit att ha. Sen skickar vi in. Eh, Anders Ram till. Eh, Holland kan vi göra i 6 eh, månader. Som spelfördelare. Jajamän, det kan vi ta och sen så skickar vi in en. Eh, vi skickar Reese Wilkins och letar efter en försvarare någonstans eh, i Italien. En försvarare som i Italien. Nu skickar vi skickar vi ut honom lite längre. För vi har hittat dem vi behöver för att nå målsättningen och vi har även hittat dem. som De är ganska, relativt bra gubbar så nu satsar vi bara på att hitta riktigt bra talanger här nu eh, framöver. Ja, jag råkar starta matchen mot Burnley. Vi kan se om vi kan göra mål här i första anfallet bara för kul skull. För kul skull. Med Collie. Husa. Ja visst, ja visst. Ja visst. Ja, nej, så missar vi. Ja, ja. Då simulerar vi resten. <laughs> Det kommer bli 0-0. 1-1. Ja, det tar jag. Det tar jag på bortaplan. Det Jag har gött med 1-0 där om vi Musa. Men, men. Så går det när man råkar trycka fel. plats nu. Det är så jäkla tajt så det räcker att man gör en lite halvdags i match så hoppar man upp eller ner 4-5 platser i ligan. Ja fan, det stämmer ju liksom inte. Musa är skadad i en månad också. Drog sig någonting. Ah, så vi, vad, vad Vad kan vi spela med istället för Musa nu då i fyra veckor? Eh, och det här känns ju så jäkla bra att hela laget är på landslagssamling också. Eh, spela med Andersson, 17 bast, 64 betyg. Det känns ändå helt okej. Okay. Men det kan ju inte stämma! Hur kan hela laget vara på landslagssamling? Alltså, ah, va, va, de borde hela Watford också var det. Och ah, vi vinner! Herregud, det kan inte stämma. Ja, det, det var en väldigt viktig seger. Varför är hela laget på landslagssamling i frågan? Vi har fått ett eh, erbjudande av Celtic och bli coacher över Celtic. Jag tycker vi tar det. Psych, det är chans. Vi ska ingenstans. Vi ska stanna kvar i Djurgården. Djurgården ska vinna Premier League under mitt styre. We ain't going nowhere. Oh herregud. Giovanni Maier. 4,4 miljoner. Det är nog den sjukaste ungdomen jag har sett. Det är nog den sjukaste ungdomssalangen jag har sett. Jesus Christ. Det där är bra alltså. Det där är bra. Vi har en till gubbe här nu. Robin Mayer. Nästa kan också vara ganska duktig. 1,6 miljoner. Vad är det för spelare? I Italien. Har vi något att hänga i julgranen? Ja Ser lite halvmörkt ut tyvärr. Nej, ingen från Italien och i från Frankrike en anfallsinriktad spelare. Ja, oh, han hade ju så ganska bra värde. Han kanske ha man skulle plockat. Ah, miss, det var en miss av mig där. Thomas Moulin. Han kan vi plocka upp. 650 000 är han värd. Varför inte? Vi ska gå in och plocka upp han till A-laget direkt. Han som var värd 4,4 miljoner. Offensiv mittfältare. Inne mitt. 69 i betyg just nu. 17 bast. Det är nästan så att eh, Findell kommer få se sig bänkad. Alltså, hörni, vad hade ni gjort? Vad hade ni gjort? Hade ni spelat med Findell? Eller hade ni spelat med eh, vad fan hette han? Mayer. Findell eller Mayer? Vad, vad hade ni gjort i det läget? Det ser helt otroligt ut. Han ser helt otrolig ut. Han är 17 bast. Han kan gå in istället för Howell kanske. Han kan gå in istället för Howell. Då kan han få spela nu i några månader tills Lucas Berg var lite tillbaks. Och sen när Lucas Berg var är tillbaks så ser vi vad han har fått för betyg. Och är han mycket högre då kan vi kanske plocka in han istället för Finell. Vi får se helt enkelt. Vi har match mot Millwall. Vi kan spela tillsammans. Kolla på Meyers debut. Hur går det för honom? Hur går det för honom? Vi torskar. Richards i mål Eh, man får spela lite, det är bra. Simma får komma in en del. Han får faktiskt komma in en del. Meier kan faktiskt spela som ytter. Jag kommer göra om han till en ytter. tror jag. Så kan han och Richards byta av lite. Det känns som att, hur är han värd? Och han är ganska bra dock, så vet jag vete fan om man kommer få spela så mycket som ytter. Ja, jag kommer göra han till ytter så får vi se. Uh, han kommer behöva bli lite snabbare. Uh, men Musa är tillbaks i startelvan i alla fall. Han är kry från sin skada, vilket är bra och vi vinner med 3-1. Johansson i mål, McCaully i mål och Richards i mål. Richards är fan bra, han är 75 i betyg, 17, 17 bast. Han är en ruggig talang. Jag har förnyat kontrakt med Theo Bergvall och Noel Milleskog. Jag kommer sätta dem på övergångslistan för jag kommer vilja tjäna pengar på dem. Jag vill inte att de ska gå eh, på fria transfers för att det är ändå en och en halv miljon ungefär vi kan få in för dem, vilket är det är pengar. Det är pengar. Nu har vi 15 på hemmaplan och vi spelar lika. Jens kan just ju mål. Jag tror inte han har gjort mål innan, så det var nog hans första mål för Djurgården i Championship. Det var nog hans första mål tror jag. Har fått ett bud på Theo Bergvall. Eh, ett rimligt bud bör ligga mellan 390 och 710 000. men vi har fått 740 000. Frågan är om vi ska gå in och förhandla det. Se om vi kan få upp det en 000 i alla fall. Så eh, styrelsen blir nöjda. Det är inte jättekul att bli av att sälja han i och med att jag. Han, han, är, han, är, han är en god gubbe verkar det som. Han är en god gubbe. Men eh, vi. Eh, vi behöver pengarna. Vi behöver pengarna. Så vi hoppas kunna få in lite deg för Theo Bergvall och eh, Noel Milleskog här. Här har vi fått en bud på Noel Milleskog. 960 000 är ett bra bud och jag tänker göra samma sak här, se om vi kan få upp det till 1,5 miljon. nej inte 1,5 en 1 miljon och 50 tusen. Vi ökar med, vi kan ju börja med att öka med, ja, 200 000 i alla fall, se om de går med på det eller om det, ja, bra. Och då har vi fått in 2 miljoner lyckades vi bumpa upp till det där vilket är vilket är bra. Jag tror styrelsen kommer att vara nöjda med det också om vi klarar några målsättningar där eventuellt. Ungefär halva säsongen är spelad en match mer än halva säsongen och vi ligger på en plats. med tre poäng upp till uppflyttningskval och eh, ja, ett, två poäng ner eh, till eh, ja, platserna under oss så att eh, det är en relativt tajt eh, serie men eh, Ja, jag förväntar mig inte att uppflyttningskval i den här, i detta avsnittet. Men ja, det hade varit roligt, men ja, det känns alldeles för bra. Jag, jag vet inte om jag vill ha ett uppflyttningskval, jag vill inte komma till Premier League redan nu. Det känns... Det känns som att vi inte kommer ha mycket att göra i Premier League riktigt. Så att vi behöver nog två säsonger till. Här. Vi kanske behöver en, två säsonger till i, i Championship i alla fall för att kunna bygga upp den truppen vi vill gå in i Premier League med. Det känns som att det är alldeles för tidigt att gå upp redan nu. Vi har några ungdomstalanger men de måste bli bra först innan de kan komma till eh, Premier League. Så att, eh, men det känns ändå som att eh, vi är på en jävligt bra väg. Vi är på en väldigt bra väg. Alexander Simon ser ut att vara makalös. Bra nu. Två och en halv miljon. Potentialen är inte riktigt där. Så jag tänker att vi plockar upp han och tjänar lite deg på honom. Det känns som en bra, bra summa att få in. Thomas Hillet tar vi upp också, kunde bli 94-ratad, det känns som att vi behöver honom. Ifall, ifall, man vet aldrig om han blir bra, man vet aldrig om han blir bra. Vi ska gå upp och flytta upp han direkt, han vi plockade upp där och lägga han på eh, övergångslistan. Vi kan lägga en plan på han, se om man kan gå upp lite i betyg innan vi får lite bud på honom. Så ska vi flytta upp han till laget och så ska vi lägga han som eh, transferlistad visst han är 68 meter just nu men han hade inte riktigt den potentialen vi behöver så vi kommer kunna tjäna ganska bra summa pengar på honom vilket jag tycker är bra då kan vi få det i förhand här är också en helt sjuk värvning om det är den riktiga Matsumels vi kan få in Matsumels från Lazio men det gör vi inte vi kommer inte ta in 6,5 och miljon och en 77 ratad 37-årig mittback för eh, Timo Schultz. Det känns inte så. Tio Bergvall höll jag på att säga, men det var Noel Milleskog som går till Wolfsburger för 1,1 miljoner. Det måste vara en A-affär. Det måste väl ändå vara en A-affär? Jajamän. Bra, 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 bra. Mot Coventry på hemmaplan. Vi kan spela den här. Jag kommer att spela med Howell istället för Meyer för Howell är lite förbannad över att han inte får spela så mycket. Lukas Bergvall är fortfarande skadad. Det är surt. Det är surt som fan att, han, att hans utveckling stannar lite där, men vi vinner mot Coventry. Vi förlorade mot dem i på förra halvan, men den här gången vinner vi. Johansson och Musa med varsin fullträff. Fasiken var gött, fasiken var gutt. Vi har fått ett bud på Simon här, han är vänsteryttern från Frankrike som var ganska högt värderad. Vi har fått ett en bytesaffär. Jag kommer ta bort bytespelaren och föreslå en ny avgift bara för att jag vill ha rena pengar. Jag vill inte ha mer spelare. Perfekt, vi får 3,1 miljoner föran Det är underbart. Eh, och inga jävla spelare som vi bara kommer vilja göra oss av med. De har accepterat 840 000, då kan vi faktiskt ta det här från klusch. Sen eh, kan vi delegera detta, se om vi kan få upp det. Liten bit. Vi kan ta 900 000. Why not? Why not? Vi gör business nu, ni Vi gör business. Fasiken var gött och nu går Rami Kaib till Al-Shabab. Han gick på en free transfer. Han hade inget marknadsvärde riktigt så att eh, det, var, det var lugnt. Det var lugnt. Eh, Simon går till Watford för 3,1 miljoner. Det här måste väl ändå vara en bra affär. Han var i klubben i typ fem dagar. d affären. Ja, oh. ja, oh. men oh. 3,1 miljoner. Det känns ändå bra. Det känns ändå helt okej. Okay. Vi har fått en jäkla massa mejl här nu. Eh. Åh oh, jäklar, elden som gått med på att betala 1,05 miljoner för Tio Bergvall. Det tar vi ju. Det tar vi. Och nu går Tio Bergvall. Jag tror det var, men jag såg inte. Nej. Vi har en viktig match här nu. West Brom i FA-cupen. Vi måste ju ta oss långt i FA-cupen. men i alla fall till åttondelsfinal. Så det här är en ruggigt viktig match. Det är en match vi måste vinna. Majer är lite trött. Därför kommer vi sätta in Howell som är bättre. Och är eh, pigg också. Så varför inte plocka in eh, honom? Magnusson ska jag faktiskt sätta på bänken. Det har vi missat helt och hållet. Så eh, kör vi så här. Det är ett eh, bra lag på pappret och ett bra lag som vinner den här matchen mot West Bromwich. Snälla, vi måste. Kryss. Då har vi omspel. På bortaplan. Aj, aj, aj. Oh, det kommer vara tufft. Det kommer vara tufft, men vi har varit rätt starka på bortaplan, så att det är ändå helt okej. Okay. Lukas Bergvall är tillbaks från skada, men han är lite, eh, han har inte riktigt skärpan, men jag tänker låta han spela ändå för att det är Lukas Bergvall. Majer har blivit en högerytter. Palenius har fått ett eh, bud på sig som jag har accepterat på 3,5 miljoner. miljon. Det var ungefär en och en halv miljon över hans värde så att vi fick en bra summa för honom. Bärvar är tillbaka i startelvan. Vi vinner mot Rotherham och det går bra nu. Det går faktiskt rätt bra nu. Vi behöver bara se till att vinna fa Cup-matchen här mot West Brom. Här är försäljningen på Oskar Falenius. Det kommer väl ändå vara en A-affär. Det måste nästan vara det. men Det var mer eller mindre det bästa vi kunde få och det fick vi. Målsättningarna. Hur ser det ut här nu? Ja, vi har sålt gubbar och vi ska värva en spelare till. Sen behöver vi sälja en gubbe till också så att ja, men pengarna går in. Och ja, det ser bra ut nu. Det ser bra ut nu. Vi ska spela mot eh, West Brom här tillsammans, för det är en viktig match. Det är en viktig, viktig match. Kom igen nu då. West Brom på bortaplan och givet, givetvis så ska Lukas Bergvall få spela och ingen annan. Ska vi se. Sådär. Kom igen nu. Viktig match. Viktig match. Vi måste vinna. Vi måste vinna. Vi förlorar och vi är ute och nu kommer styrelsen bli tokiga. Oh my god. Ja, så ser du hur det här, går. det här går. Nu har Teo Bergvall blivit såld. Åtta och halv miljon svenska kronor. Vi kunde fått lite mer, men ändå okej, okay, ändå okej. Okay. Vi borde ha klarat målsättningarna här nu. Ja, inte riktigt, men. Då då har vi. Vi ska värva två spelare till som är viktiga bara. Vi vet inte om vi kommer hinna. Det är deadline där nu. Hur mycket pengar har vi? Sju miljoner. Ah, det känns inte som att vi kan värva någon riktigt nu va? Vi kan kolla om vi fått in någon. Vad har vi fått för scouter här? Vad har vi fått för scouter här? Den Hur ser han ut på free transfer? Ja. Ser ut att vara helt okej. Okay. Eh, vi kan lägga in honom så, så kan vi kolla på han, Vi kan, kan lägga ett eh, bud eh, på en Pontus Dabo. Den hade varit kul att plocka in. Den hade varit kul att plocka in. Han eh, kollar vi. Vi ser om vi kan värva han direkt. Jag vet dock inte vad han är värd. Men vi kan se. Det kanske står om vi har flyt. Nej, det stod inte riktigt. Men vi kan se om vi kan lägga ett bud på honom ändå. Från Luton vad det var det va? Jajamän. Eh, vad vill de ha för Pontus Dabo? Ska vi ge dem eh, två? 2, 2,2 miljoner. Är det för dyrt eller? Är det för dyrt eller? Nej, skambud. Ajajaja. Ja, då får vi lägga ett eh, senare. Men han är här på free transfer. Kan vi se vad tror vi att han vill ha i. Viktig? Ja, det känns ju ändå okej. Okay. Roterande då? Nej, han vill vara viktig. Vi godtar det. Då kan det ju ändå betyda att han är helt okej. Okay. Tre år. Nej, men visst. Ingen utköpsklausul. kan vi tacka ja till. Lönen då? Lönen då? Hur gammal är 24 bast. 20 000 langt. Ja, det är godt för dem. Ja, då ser vi vad det här är för, för spelare. Vad har han i betyg? Var det en bra eller dålig värvning? Var det en bra eller dålig värvning? Vad har han i totalbetyg? Är den här, vet jag, jag gjorde det bara för målsättningar. Jag vill titta om han kommer få spela eller något. Ja, oh, affär i alla fall att det var gratis gissar på. Vad har han i betyg? 72. Ja, helt okej. Okay. Värd 2,7 miljoner. Han kan ju faktiskt vara med direkt. Han kan faktiskt vara med direkt. Klarar vi målsättning där eller? Det gjorde vi. Gött, gött, gött. Då ska vi se. Vi kan se om vi kan plocka in han. På bänken direkt. Vem sätter vi inte? Vem får inte vara med då? Konell ska inte sitta där från början. Det ska Magnusson göra. Eh, Sabovic, Mayer, Liam Andersson. Han kan, få... ja, han kan få vara där så länge. <laughs> Vi kan se om vi kan kontakta Plymouth för Bungård. Se om vi kan få in en spelare även här som vi kan eh, klara vårt mål med. Vi lägger. 2,250 ser vi. Jag hoppas inte det är något att resan hit känns bortkastad. 3,1 miljoner vill de ha. Vi tar bort vidareförsäljnings Och så sänker vi till. 2,650 då Nej 3050 jag tror vi kan lösa det här på ett snyggt sätt ändå. 2750 då. 2750 för Burgmård. Överenskommet. Grazie mille. Grazie mille. Vad vill han ha för kontrakt? Vad vill han ha för kontrakt? Just nu har han 5 9 i lön. Det är inte jättehögt. Då kanske vi kan ge han lite högre. Och han kan faktiskt gå in istället för eh, Musa. Vi är an, eh, 15 rak. Nej, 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 nej. nej. Det var utköpsklausulen. Han också Noel. Han också Noel. Vi tar den och så ser vi om vi kan. Oh my god, vad gör jag? Han kan bli såld direkt. Han också. Nej. Nej, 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 nej. Den blir tuff. Den blir tuff att lösa. Han går in i startelvan direkt. Eh, och så får eh, Gurbanli sitta på bänken. Bungård ska in direkt. Kan, kan man delegera ett nytt kontrakt redan nu? Kan man göra det? Det är frågan. Kan vi göra det? Då är allting lugnt. Kan vi inte göra det? Då är det inte lugnt. Ska vi se. Där är han Bungård. Nej, fan också. Fasen också. Vad gör jag? Vad gör jag? Vi spolar fram förbi fönstret här i alla fall. Jag hoppas inte hans skulle bli betald bara. Ja, utköpslån är förblödande. Såklart. Såklart. Jag bort mig och de styrelsen är tokiga på mig, men vi har scoutrapporten nu i alla fall. Har vi någon god spelare? Det ser inte ut så, inte i Holland i alla fall tyvärr. Styrelsen kommer vi åtgärder om han nu går för vad han mindre än han än är värd. Jadda, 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 jadda. Vi ska se om vi kan ge henne ett kontrakt så fort vi bara kan. Han plockar upp, han såg bra ut. Han ser inte lika bra ut. Han ser helt okej okay ut. Rossi ser där ut. Mauro Fontana ser sådär ut. En fransman då? Har vi någon bra anfallare här från Frankrike? Han ah, ser sådär ut. Var Ingen riktigt monstertalang eh, vad det verkar i alla fall. Nu ska vi se här om vi kan, när vi kan eh, fixa ett nytt kontrakt här med, med Bungord. Vi har Barnsley på bortaplan och Findel är har utvisning så vi kommer att spela Howell istället för honom. Låta Howell få lite speltid, det är bara bra. Bungård, se om han gör någon balja i sin första match. Gör han mål i sin första match? Howell och kollar, gör sin balja. Det är lugnt. Det är lugnt. Efter 30 omgångar ligger vi tvåa i ligan. Serien går makalöst fint. Men jag vill inte komma upp i Premier League så här tidigt. Jag vill inte komma upp i Premier League så här jäkla tidigt. Musa ska få plats istället för Bungård. Mot Hall på hemmaplan och vi vinner. Alltså är vi så här bra? Är vi så här jäkla bra? Det känns. Eh, det känns inte jättekul att eh, gå upp så här snabbt. Det känns alldeles för overkligt. Det känns alldeles för overkligt. Pontus Dabo har vi fått en scoutrapport på. Han är värd eh, 5 miljoner. 72 betyg. 20 bast. Han eh, kan vi hålla ett öga på inför nästa fönster det är kul att få in svenska gubbar det är väldigt roligt att få in svenska gubbar och det tror jag och hoppas ni tycker också det är kul det är inte bara massa sjuka värvningar utan Pontus Dahbo kan Jens inga jätte det är inga jättesjuka värvningar det är det inte vi har Norwich på hemmaplan vi har mer eller mindre vår bästa elva Böngård som är värd 15 000 pund utköpsklausulen där Vilket jäkla kap de kan få han för men vi jobbar på ett, ett nytt kontrakt. Vi får inte göra det än. Att det var så himla nyligen vi diskuterade kontrakt med honom redan tyvärr. Vi har fått lite goda scoutrapporter. Från Italien har vi hittat någon god talang. Han, Michelle och den sista gubben där ser ut att kunna vara något att eh, ha som julgranspynt hemma. Han ser det ut att vara rätt okej. Okay. Potentialen fanns inte där. Då skiter vi i det. Tyvärr. Potentialen fanns inte där. Segt, segt, segt. En holländare då? Holland har briljerat för den här sessionen. De har varit, vi har fått upp bra holländare. Han plockar vi upp, han var 15 bast så han kan bli bra. Sen Noah Mills. Var han hittat i Frankrike? Nästa gubbe, kanske. Bra, han hade bra. 1 miljon 15 bast. Perfekt, han plockar vi upp. Se om vi kan lägga någon utvecklingsplan på han så att han blir vassare. Vi går in och kika direkt. Hur ser vår ungdomsakademi ut just nu? Vi har inte varit där och kollat på länge. Vi har inte varit där och kollat på oh, länge. Lysen Laurent. Han är 61 betyg just nu och 15 bast. Det där kan vara bra och arenorna anfaller också. Det är också bra. Mobil anfallare lägger vi han som va? Ja, det gör vi. Det gör vi. Vad har vi mer här? Robin Mayer 63 just nu. 85 till 94. Han ser ut att kunna bli bra också. Tvåvägsspelare. Why not? Why not? Kan man se hans värde här någonstans eller? Nej, vi kan man inte få plocka upp honom, men han är 63 just nu i alla fall. Det kan bli 85 till 94. Det är en ruggigt bra talang vi har där. Ruggigt fin talang vi har där. Återigen har vi lite scoutrapporter att kika igenom. Det var inga bra gubbar här från Frankrike. så det inte ut som tyvärr. Och så gav vi han kontrakt. Bra där, bra där. Han ska inte upp egentligen. Men har vi hittat någonting från Italien? Nej, inte där. Ser rätt utplockat ut. Vi har plockat upp de bästa gubbarna redan. Vi har faktiskt ett ganska bra ungdomslag just nu. Han här kan vi plocka upp. Han såg ändå ut att vara helt, helt okej. Okay. Vi skulle kunna känna lite deg på honom. Ram. Har han fått någon bra gubbe från Holland? 23 till 31. Han ser ju inte ut att vara... ja, Jag tror jag är bättre än han på fotboll. Jag tror jag är bättre än han på fotboll alltså. Jag ska vara helt ärlig. Vi hittade ingenting där. Sen. Eh... Så har vi match mot West Brom. Vi förlorar en match och gick ner till en sjätteplats. Så att det är tight. Det är ruggigt, ruggigt tight. West Brom på bortaplan. Lang är utvisad. Vad har vi för mittback som kan ersätta honom? Graf kanske? Vi har inget annat. Nej, då får Graf spela. Det gör inte supermycket. Mot West Brom på bortaplan. Heja Djurgården. Heja Djurgården. 2-2. Mus och Mekolli med var balja. Det är. Ja, för att eh, om vi ska hålla oss här uppe så räcker inte kryss. Det är tre poäng till Watford. Det är att vi förlorar och då de vinner så är vi passerade. Nu har vi mot Preston i ligan också. Nu är Lang tillbaka och den här matchen vinner vi. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Såja! 1-0 på bortaplan. Fasen alltså, vad gött. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Vi kan gå och kolla kalendern. Vi vinner hela tiden. Jag känner mig inte redo att gå upp i Premier League. Vi vinner fan nästan varenda match. Så det är inte omöjligt att det är Premier League nästa säsong. Går det, fortsätter det gå så här jäkla bra så, så kanske vi är ett Premier League-lag nästa säsong. Och jag vet inte, är, är detta en Premier League-trupp? Kanske, kanske, jag vet inte. Det är en, en ganska dålig Premier League-trupp. Och uppenbarligen en jävligt bra Championship-trupp. Så vi får la se. Det har gått så jäkla fort. Alltså. Ska vi spela Premier League nästa säsong? Alltså i avsnitt fyra. Vi har gått från Skybet League 2 till PREM. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Nu möter vi Burnley. De som leder ligan. Jag bara kollar, kollar mejlen hela tiden för att inte Bundgård ska bli eh, utköpt. Det, det behöver vi inte. Vi behöver inte det. Han har inte typ målen mål ändå. Också, att han, inte, han, inte, <laughs> han är inte svinvas. Det kan jag inte säga. Men jag vill inte bli av med för 15 000. Han har ju ett högre värde än så. Tyvärr. Så den blunden kan vara, kan vi få käka upp. Vi kan få käka upp den blunden. Burnley på någon plan. då leder serien just nu. Nu står vi oss mot Burnley. 2-2. Ja, jag bröstar det. Det är ett bra resultat. Det är ett bra resultat mot de som vinner mer eller mindre. Ja, nu ligger de i för sig trea. Hur ser ligan ut här? 78 poäng. Ja, det, vi kommer inte kunna... Vi, jo, vi kan nå direktuppflyttning om vi vinner båda våra matcher som är kvar och resten förlorar. Annars så har vi kval. Annars har vi fan med kval. Mot Watford i näst sista matchen. För säsongen. Hur går det? Hur går det? Vi vinner. På bortaplan. Bungård med sitt första mål för Djurgården. I sin säkert femtonde match. Han har, inte, han har inte ett kanonmålsnitt. Det har han inte. Men ja, vi är säkrade ett kval. Vi är säkrade ett kval i, till att gå upp till Premier League. I första kvalmatchen har vi ett dubbelmöte mot Sandland? Vi börjar på bortaplan. Hur går det för oss? 2-2 på bortaplan. Det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Så nu har vi den mot eh, Sandland och det är kryssat. Ungdomsspelare som vill vidare. Teodor Müller, Fuchs och Max Fontana. Fuchs, han kan vi släppa vidare. Fontana. Alltså ser ut helt okej. Okay. Vi plockar upp honom. Müller, han släpper vi. Vi släpper han. Robin-Major ser inte sjuk ut. 64 just nu, 89-94. Han kommer vi att plocka upp så fort han har åldern inne. Annars har vi någon mer kanongubbe. Inte riktigt som vi vill plocka upp snabbt nu i alla fall. Men vi har han 15-åriga 64-åringen. Men nu har vi hemmatch mot Sandland. Vi kommer ju vara lite trötta gissar jag på, men det kommer antagligen Sandland vara också. Har vi en final? Nej, vi åker ut. Det blir inget Premier League till den Jag tror det är bra. Jag, jag tror faktiskt det är bra. För eh, vi hade inte grejat Premier League-spel säsong. Då hade vi bara åkt ner direkt igen. Och då ser jag hellre att vi spelar en säsong till i eh, Championship. Men innan vi avslutar idag så vill jag bara ha klart med Bungård att han inte ska någon annanstans. För jag vill inte att han ska, hans klassul ska bli utköpt. Kan vi, vi kan inte förnya kontrakt passen också, det är så jobbigt. Det är så jobbigt. Han här kan vi lägga på listan. Kan jag inte sälja han eller vadå? Nej, ja, skitsamma. Vi väntar lite med han då. Bungård vill jag förnya med innan vi gör något nytt. Ja, innan vi säger hejdå för För då kanske jag glömma det antagligen. Det är den nya säsongen nu och vi har förlängt förtroende från staben i Djurgården. Så vi är fortfarande tränare för Djurgården, vilket är bra, vilket jag tycker vi ska vara i och med att vi gör det så jävla bra just nu. Men vi kan inte förnya med Bungård. Så vi får helt enkelt vänta. Med de här orden sagda vill jag säga stort tack för att just du har koll på den här videon. 500 subs innan nyår så blir det en giveaway. Det har ni koll på. Vi har 385 just nu, vilket är makalöst bra. Vi startar på 400 subs. Make it happen. Lämna en like på det här avsnittet. Kan vi få 30 likes så blir jag superglad. Så har jag inget mer att säga utan tackar så mycket för att du har kollat unga gentleman så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så länge, puss och kram.